Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom ekvationer med nämnare. Om du vill hänga med, det är ju sidan 72 till 73. Det här är fördjupning. Det betyder att det är inte obligatoriskt, om man säger så kanske. Men jag föredrar att gå igenom och jag föredrar att du ska göra de uppgifterna också. Varför det? Därför att det finns många uppgifter senare i boken, i kapitel 2, kapitel 3 och kapitel 4, som har mycket att göra med ekvationer med nämnare. Så för att träna, du har gjort det i matte 2b, men för att träna igen, så jag föredrar att du skulle göra det. Okej, vi ska ta exempel här nu då. Så ser du här att vi har a plus 6 genom 3a och sen a genom 6 minus, minus, inte a, eller inte plus, är lika med 4 minus a genom 2a. Så om jag skulle titta 3a, så 3a och sen om jag dubblerar den så får du 6a. Så om jag skulle 6, om jag multiplicerar med a, det får jag också 6a. Om jag skulle gånger 2 den. Och sen 2a, om jag skulle multiplicera med 3 så får jag 6a också. Det betyder att min MGN ju är ju 6a, så multiplicerar jag alla med 6a, alla termer. Så har jag 6a, multiplicerar med a plus 6 genom 3a, subtraherar med 6a, multiplicerar med a genom 6, är lika med 6a, multiplicerar med 4 minus a, dividera med 2a. Så att det blir, den här blir 1, den här blir 1, den här blir 1. Men den här blir 2 och den här blir 3. Så om vi multiplicerar in 2an där nu då, så har vi 2a och därmed 12. Subtraherar med a upphöjt till 2 är lika med 12. Subtraherar med 3. Då är det mycket lättare nu. Och om vi subtraherar båda led med 12 så får jag att det här, så ser vi att det är ju 0. Och sen adderar med 3a, adderar med 3a. Så har vi 5a, subtraherar med a upphöjt till 2 är lika med 0. Med gemensam faktor så har vi a, så har vi 5 subtraherar med a är lika med 0. Så det betyder vi har a är lika med 0 och sen a är lika med, om vi löser den här a, nej, 5, 5 minus a är lika med 0. Så har vi att vi kan ha a är lika med 5. Så a är lika med 5. Vi har två rötter som du har satt där, men tänk på att du ska testa hela tiden. Om jag har 0 här, 0 och sen 0 här, det kan jag inte ha. Därför att när det är bråktal eller rationella tal, man får inte ha 0 som en nämnare. Så den här heter det falsk rot. Så det är svaret är bara, den lösningen bara är den här. Okej, ska vi titta på nästa. Här är det. 2 genom a upphöjt till 2 minus 9. Subtraherar med 2 minus a genom a plus 3 är lika med 1. Så om jag skulle göra så här att a upphöjt till 2 minus 9, det är ju differensen av två kvadrater. Det betyder att det är konjugatregeln omvänt. Så a plus 3, a minus 3. Och den här a minus 3, a plus 3 menade jag, om jag skulle multiplicera det också med a plus 3, a minus 3 menade jag, inte a plus, a minus 3, så får jag exakt samma som den där uppe. Så jag ska, vår gemensamma nämnare nu då, minsta gemensamma nämnaren är ju a plus 3, a minus 3. Så om vi skulle multiplicera in allting den här så har vi a plus 3, a minus 3 är
genom. Den här är samma som den här, så har vi, jag multiplicerar med 2, förlåt. A plus 3, A minus 3. Subtraherar med A plus 3. Och jag kan göra här nere, det är lite tajt. A plus 3, A minus 3. Multiplicerar med 2 minus A genom A plus 3. Och sen har vi lika med A plus 3, A minus 3. Multiplicera med 1, så det har vi visst runt här. Den blir 1, den blir 1, den blir 1, den blir 1. Så har vi våra, om vi läser här nu då, det här nere, så har vi 2 subtraherar med. Om vi multiplicerar in dessa, så har vi 2a minus a upphöjt till 2 minus 6 plus 3a. Okej. Är lika med x upphöjt till 2, nej, a upphöjt till 2. Varifrån kommer x? A upphöjt till 2 minus 9. Därför är det produkten av de två konjugata är den här. Okej. Och så har vi 2, så tar vi 2a, och därmed a upphöjt till 2, och därmed 6, så tar vi 3a, är lika med a upphöjt till 2 minus 9. Så om vi subtraherar båda led med a upphöjt till 2, a upphöjt till 2, så den här är 0 nu. Så vi har vad heter den? Negativ 5a plus 8 är lika med negativ 9. Så tar vi båda led med 8, så har vi negativ 5a är lika med negativ 17. Dividerar vi med a med 5, negativ 5, inte med a, negativ 5, så har vi a är lika med 17 femtedelar. Eller 15, så 3. Sen har vi 2 kvar. 2 femtedelar är 0,4. Så vi har ett värde som är 3,4 på A. Men om vi tänker så här. Om vi har negativ 3. Negativ 3 där. Och sen har vi negativ 3 där. Det ska vara 0. Men då är det inte 3. Vi fick inte 3. Riktigt 3. Så den här är inte falsk rot. Det är okej. Okay. Om man ser så det är en rot då. Okej. Okay. Så. Det finns mer. Här är den då. Om vi tänker på den här är. Om jag skulle skriva om den så får vi 2a genom a multiplicera med a plus 1 minus 1 genom a plus 1 är lika med 4. Så det betyder vår gemensamt nämnare är a multiplicera med a plus 1. Så om vi multiplicerar allt med det så har vi 2a. 2a multiplicera med a multiplicera med a plus 1 genom a multiplicera med a plus 1. Subtraherar med a multiplicerar med a plus 1. Det är 1 bara så vi behöver inte a plus 1. Så jag skriver jag det i parentes också. Är lika med 4 multiplicerar med a plus 1 i parentes. Så den här är 1. Den här är 1. Den där är 1. Så har vi bara 2a minus a är lika med 4a upphöjt till 2. Och därmed 4a. Så har vi. Om vi. Den här är bara a nu då. Är lika med 4a upphöjt till 2. Och därmed 4a. Subtraherar vi båda led med a. Så har vi 4a upphöjt till 2. Och därmed 3
Oh, är lika med noll. Så, om du kan, om vi kan faktorisera den, så har vi A och sen 4 plus A är lika med, nej. Nej, 4A. 4A addera med 3 är lika med 0. Så vår A är 0 eller negativ 3 fjärdedelar. Du får leta efter den. Nej, jag ska göra det. Det här är ju 4A plus 3 är lika med 0. Så subtraherar vi båda led med 3. Så har vi 4A är lika med negativ 3. Och sen dividerar med 4, dividerar med 4. Det är därför vi har A är lika med negativ 3 fjärdedelar. Okej? Som sagt, om vi har 0 här och vi har 0 där, så det kan vi inte ha 0. Så vårt svar är A är lika med negativ 3 fjärdedelar. Så om du tycker att du är redo med den så går du till sidan 72 till 73, 1239 till 1247. Det finns några som är besvärliga och det finns också några som är inte besvärliga naturligtvis. Ja, det är upp till dig. Men efter det så tittar du på sammanfattning, därför är det klart med kapitel 1. Och sen prova blandade uppgifterna i sidan 78 till 83. Nog uppgifter också, väldigt, väldigt bra att tänka. Och bara att tänka i den bemärkelsen också. Och sen test 1A säger det utan miniräknare. Det är specifikt utan miniräknare, så prova att lösa den utan miniräknare. Test B är ju, 1B är ju, har inte sagt att du ska ha miniräknare, så jag skulle föredra att du ska lösa så långt som möjligt utan miniräknare. Och sen, om det inte går, så lös det med miniräknare naturligtvis. Och sen ses vi i kapitel 2. Ha det så bra. Hej då!